Mitt namn är Anders Aurelius och jag är biskop i katolska kyrkan här i Sverige. Och jag vill vända mig till alla er som nu står inför begreppet att välja. Som kristna är vi ju kallade att delta i samhällets liv och påverka det evangeliets riktning. Och därför hoppas jag att ni alla vill ta ett ansvar för att vår svenska demokrati också ska beskälas av evangeliet och Jesu anda. Man brukar säga att den svenska demokratin har 100 år på nacken och att vi alla måste se till att våra rättigheter och friheter bevaras. Och vi tänker speciellt på religionsfriheten som ibland riskerar att naggas i kanten. Och därför är det så viktigt att vi som kristna också engagerar oss i det politiska livet och vill välja. Så därför uppmanar jag er alla att göra er plikt, att rösta enligt ert samvete och försöka bidra till att den kristna rösten blir hörd i vårt samhälle. Agera, reagera och engagera dig. Många kan tycka att det är svårt att orientera sig bland de politiska partierna, speciellt de av oss som har kommit från andra länder känner oss lite främmande. Men då kan man kolla in på valkompassen som tidningarnas telegrambyrå tagit fram tillsammans med veckotidningen Sändaren för att få lite mer information om de politiska partierna. Så att man kan engagera sig och också hjälpa dem att ta mer hänsyn till våra kristna värderingar. Men nu lämnar vi över till vår programledare, statsvetaren, jämställdhetskonsulenten och policyrådgivaren Kristin Lundström.